riktigt pretty wolf. Varför ska du inte med? Finns ingen bättre än en riktigt god kopp kaffe. Nej, det kommer nog fan bli det största jag tagit faktiskt. Jag vet inte. Men perksen är så bra att det gör som ingenting då att han tappar ut. Någonsin. Att det är sån skillnad alltså. 18 och 8. Typ. Jag brukar skilja typ 1 eller 2 minuter. Ja. Då hade jag nog lagt allt här. Ja, det är fan en sån här där tryck och så där sprängs. Där är fan ingenting. Det är fan insane. Ja, jag fattar ingenting. Signal in the distance to whom it may concern. Var ska vi? Ja, Ånäse. Fridas vattenkvarn strax under Fridas kvarn. Klockan är strax över 2. Matvete och en torsk ska vara. Får inte dricka mer än där idag. Nej, men ser bra, ser kul ut. Färggrant. Ska zooma in lite. Oj, så färggrant. Mål nummer 4, dagen innan tävling. Mindre än 3 dess vatten kvar. Det blir en klunk efter denna måltid då. Riktigt gott. Snabbt in. Bra tryck. Tomma. Kolla vi in. Bra. Pizzasmak. Du handlade in för gatufesten, ja. Vad går man då på? Ja, det beror på. Vet du. Vissa har ju olika smaker, men ofta kör jag på den här lilla knottriga. Jag vet att... Den där, ja. Annars så kör jag... Good vibration, good. I believe I've waited long enough. Where do I begin? Känns det där, man? Är det gott? Irish. Jag har 300 för att köpa och så betalar jag det. Jag är inget psykiskt. Jag betalade 180. På väg mot spiggartävling. Davan, han är pigg. Ja. Oj, jag stod vid spärr på tog nu. Ja. Ser du att det är någon nu? Klockan är... Klockan är... 12:08. Det är smakat. För det är invägning. Nej, man. Det är inga problem. Nej. Hello. Kul. Nu hann inte jag med att få med vikten, det var ju en sån där specialvåg. 67. Med kläder.
Inga problem. Här bara köra. Inte för långa heller. Hur långa nu? Jag vet. Vad säger du, hur lång är du? 1,43 hoppas. Ta mig på galen 2011. Nej, det var ju våran tävlande, våran atlet. Han har varit på inväg nu, allt var lugnt. Han var den enda som har vägt med kläder på honom. Vad är det som händer nu, närmast? Ja, jag väntar på man ska välja in. Sen är det förbedömning, det pumpar upp här bak i bedömning, sen tog man ut först. Hur mycket har den fria poseringen att göra med slutresultat? Ja, det kan höja. Är det jämnt så kan det vara det som avgör. Okej, de sätter ingen vinnare. Nej, de sätter som en grund. De har ju som färdigt sin 1, 2, 3 redan efter förbedömning. Sen har de ju poäng på alla. Det får man inte veta, va? Det får man inte veta. Nej. Ja, det här kan man om man får veta hur man är till. Men jag vet inte. Klockan är 9, timmar till tävling. Riskvick, sylt. Plus sylt med riskvick. Tjenare, Fredde! Va? Peter's Charles Glass. Lite blekare. Johan. Han vinner. Va? Getting good at starting over every time that I return. Thomas Åström. Mm.